Jag vet inte om, om vi sagt det än, men god morgon loggen. Klockan är 8:30, vi har vaknat i 2 timmar. Det blåste som kutsingar i natt. Nu sitter vi i bilen på väg till bort från husvagnen, för vi har sovit den sista natten. Oh my god! Okej, nu är det så att ännu en gång hör man inte ett skit av vad jag säger eftersom det blåser. Men vi säger ungefär att vi har kommit fram till en liten by. Och så här ser det ut. Här stod vi uppe på en fin utsiktsplats tänkte vi, men det är tydligen en bondestomt som sedan gav oss en rejäl utskällning eftersom man absolut inte får gå på varandras tomt. Men nu fortsätter vi vår lilla bilresa till nästa ställe som ni får se nu! Detta är det närmaste solen finns! Nu! Nu är vi ytterligare ett vattenfall såklart. Vi besöker inget annat. Jag zoomar. Det går sådär. Så är jag. Och så ett till. Där är Ronja Rövalotting. Jävelagge! Lagge! Jaha, ta lite kort. Jaha. Du visste, du vill bara vara rumkamera. Nu sitter jag på Ammalbyn. Helvete, nu måste jag gå dit också. Okej, så efter Axel spelat in den här smått obehagliga videon på sig själv så bestämde vi att vi skulle gå upp för vattenfallet. Och jag vloggade ingenting på vägen upp, så här får ni se när vi är uppe. I've been reading books of old, the legends and the myths, Achilles and his gold, Achilles and his gifts, and Spider-Man's control, and Batman with his fist, and clearly Jo, vi hör. Vi är vid Färöarnas största vattenfall. Är vi? Ja. Jag minns inte, men många meter. Vi är här uppe.
Och så tror jag det är en klippa till. Vi ska över kameran och kolla här sen. Men här går det. Vi får se andra videos på det tror jag. Jag vågar inte gå dit igen. Hejdå! Nu är vi i bilen och ska snart kanske bada i en liten bit som jag kommer till. Det är 8 grader i vattnet. Badat. Det var svinkallt, men vi gjorde det. Vi har fått våran lägenhet. Vänta, jag har fått min lägenhet här, får ni sova. Nej. Han skojar bara, vi har fått lägenheten men jag kan visa sen. För nu ska vi åka någonstans igen. Den här tunneln är 3,1 kilometer lång, helt rak, enkelspårig. Man ser slutet där. Då är den rak. Wow. Sick man, sick. Dålig stämning i bilen, pågal. Alltså,
till båt! Det brukar ju vara vatten i såna här liksom. Det är dock oklart varför det inte är så mycket just denna. Wow! Vi åker helt enkelt bara runt och tittar på miljön. Albin och Axel har gått iväg och jag sitter här. Det är helt sjukt fint! Ah, she's... Hey, this is Musi Girls. So she's running and watching the view. Yep. Vad sa du? Jag vill höra det där på kameran. Nej, stäng av! Du filmar inte. Husvagnen. Man kommer sakta det där husvagnen. Det är fint. Ja, det är många goa skor. Ja, och speciellt, alltså... Paul! Paul! Panic! Jävlar. Nu ska vi försöka åka upp på berget för att kunna titta på solnedgången. Sen ikväll ska jag ställa mig emot att duscha, för det har vi inte kunnat göra i husvagnen. Vilket betyder att vi inte har gjort det på några dagar. Ja, jag har badat nu, jag är fräsch. Ja, jag behöver inte duscha på fyra dagar igen. Vi är på väg upp för berget. För att kanske se en fin solnedgång, men jag tror inte det. Vi gick därifrån. Nu har vi gått superlångt på berget och det är liksom inte en solnedgång. Axel är borta. Axel! Du klättrar upp för det jävla berget. Men den här klippan. Vi är på väg ner. Men Axel, filma inte med din telefon, det blir bara fett jobbigt. Jag var där. Men jag bryr mig inte, jag är min egen lag. Men vi ska hela vägen. Fucking helvete. Det här är svårare än man tror alltså. Hashtag. Vänta, vi gör en hashtag tillsammans. Hashtag stämningen då. Hashtag stämningen. Det är Eller först ska vi till bilen och sen ska vi dit. Där uppe var vi! Nu är vi i bilen igen! He's moving! That's crazy guy! Switch up the light. Turn on the light. Nu filmar jag. Tja vloggen. Jag har varit hemma ett tag. Jag håller på att fixa lite käk. Det blir en pommes och fisk. Men nu ska jag hacka grönsaker. Middag.
Här kommer man in i hallen. För att vi har en hall. Liksom, det här var typ lika stort som hela vår husvagn. Här har vi soffa. Ett sovrum. Helbing. Ett till sovrum. Där är ett till sovrum. Toalett. Ser ni vad fräscht? Tjock. Så vad är det? Jag ser någon natt här. Ses i nästa vlogg. Hej då.